Hej, jag heter Matilda Gross och jag spelar Saga. Pappa, kom! Jag heter Ossian Skarsgård och jag spelar Love. Hej pappa! Här är jag, mitt favoritbarn. Det är så mycket scener, man minns typ inte ens scenerna. Om jag ska vara helt ärlig, kommer jag inte ihåg någonting. Nej. Alltså, men jag kommer ihåg att jag gjorde någon scen där jag sa någonting. Men jag sprang ner härifrån och sen skulle jag prata med min pappa. Mm. Man står väldigt ofta stilla när man gör scener. Mm. Så det var liksom skönt, jag kunde hålla mig vaken och sånt. Det var enklast. Ossian sover alltid. Man var mer aktiv. Det är lite som du sa. Vi har gjort så mycket. Det är kul när det är mycket människor inblandade. Men det är också kul när det är liksom när man får spela det här äventyret. Att det är fart. Allting är kul på olika sätt.